Olympus EM10 Mark 4. En liten och behändig kamera som är perfekt för dig som är ute efter något enkelt och lätthanterligt. Liten är också en av styrkorna med hela Olympus system. Man får i regel plats med minst ett kamerahus och flera objektiv i en relativt liten fotoväska. Detta är en ganska enkel kamera som i första hand är tänkt för dig som inte har behovet av de mest avancerade funktionerna. Men den har givetvis alla nödvändiga funktioner för dig som vill kunna vara kreativ i ditt bildskapande. Några intressanta funktioner som bara finns i Olympus kameror är Live Bulb, Live Time och Live Comp. Suveräna funktioner när man fotograferar vid mörka tillfällen. Och mer ingående information om dessa funktioner hittar du på hemsidan. Och länken till hemsidan finns här under videobeskrivningen. EM10 Mark 4 är en snabb kamera i sitt segment. Den har en maximal seriebildtagning på 15 bilder per sekund. Men med den hastigheten är både fokus och exponering låst enligt första bilden i serien. Med följande fokus och exponering handlar det istället om ungefär 6,3 bilder per sekund. Vilket är snabbt för att vara en lite enklare instegsmodell. Autofokusfunktionen i kameran är kontrastdetekterande med cirka 120 autofokuspunkter. Det kanske inte är världens snabbaste autofokus, men den fungerar i alla fall bra till de allra flesta motiv och situationer. Tänk också på att kontrastbaserad autofokus är träffsäkrare än fasdetekterande och faktiskt mer att lita på när det gäller att sätta fokus med millimeterprecision. Den har även ansikts- och ögonigenkänning. Den femaxliga stabiliseringen i version 4 har förbättrats med ytterligare ett halvt steg och kameran klarar nu av att stabilisera för 4,5 steg längre slutartider än vad som annars är möjligt utan stabilisering. Kameran är dock inte kompatibel med funktionen Sync IS som Olympus kallar det. Och detta innebär att man får inga ytterligare extra steg när man använder objektiv med inbyggd stabilisering. Bildkvaliteten i EM10 Mark 4 den har förbättrats tack vare en ny sensor med en likvärdig upplösning som deras professionella kameror med cirka 20 megapixel. Och som alla Olympus-kameror exponerar och vitbalanserar den också mycket bra med en fin och naturlig färgåtergivning. Skärmen går att vinkla uppåt och neråt. Och för dig som vloggar eller tar mycket selfies går den även att vinkla 180 grader nedåt. Så att man ser bilden även när man står framför kameran. Via Olympus gratisapp till mobilen är det naturligtvis också möjligt att se sig själv och även styra kameran från mobil eller surfplatta. Olympus Wi-Fi-funktion är mycket enkel att använda och det går snabbt att koppla upp kameran till mobilen. Inga konstigheter. På vår hemsida hittar du som alltid mer information om kameran och även stillbilder som du kan granska i full upplösning. Välkommen!